skönt att vinna. Väldigt skönt att vinna. Oväntat? Nej, vi har scoutat dem lite tidigare och såg att vi hade stora möjligheter att ta dem. Var coachvinst alltså? Nej, vad ska man säga? Kollektiv vinst kallar vi det. Men du har ritat upp bra innan alltså? Ja, men vi har tittat på dem allihopa så vi har gemensamt kommit fram till hur vi ska styra upp det hela. Duktiga guards, eller hur? Ja, en del duktiga guards. Härligt. Hur mår basketen i Karlstad? Ja, både bra och dåligt. Bra. Den mår alltså bra, det är bra. Ja. Det är bra. Ja, men det går framåt. Det är bra.